No, aspetta. Som sagt, en kommentar till, det är som jag tillbaka. Ja. En kommentar till matchen i stort sett ur Kings-perspektiv. Yes, jag tror jag kan ta på det faktiskt. Jag tycker att det är en rättvis bild över var vi står just nu. Liksom vad vi har kommit och vad vi är just nu som lag. Men det är inte en rättvis bild där vi var Uppsala är som lag just nu. Utan 3-4 veckor sedan så hade de liksom 4-5 spelare. De visste inte om de skulle ha ordning i poker. Så det är ju liksom lite försäsong för dem just nu. Liksom. Just så här startsäsongen. Så jag tror att de kommer liksom förbättra sig väldigt mycket. Så att, man ska ändå ta med sig att oavsett lag så är det svårt att vinna någon med 50 poäng. För det är svårt att hålla i fokus och hålla i intensitet. Så att det är ju väldigt liksom, det ska vara en lock faktiskt. Ja. Det såg vi på matchen före grejerna. Ja. De gjorde ju ett jätterush i första och tappade ju sen. Ja, precis. Ja. Men, för er då som kom till matchen med en förlust. Vilken lyckokänsla blev det när ni kunde gå fram till 15-0? Vad sa du? Jo, alltså när ni kunde gå fram då i den här premiären i spel till 15-0. Hur lyckosamt kändes det efter förlusten senast? Jo, både... Det gör inget det här. Jag vet. Både och, alltså det var väldigt bittert att... Inte bara förlora mot ett lag som vi tyckte att vi faktiskt skulle slå. Men också att man åkte ut i Europacupen och inte liksom spela mot en annan nivå. Liksom, det finns ju liksom jättebra lag i ligan också. Vi ser inte att det kommer vara lätt för oss i ligan alls. Men det är den nivån man vill spela på också. Liksom, och det var bittert. Liksom, och det blir jobbigt att försöka komma över det så snabbt. Men det är klart att vi måste ha en sån här typ av match där man bara kan ge allting. Är det någon av dina lagkamrater du vill framhålla efter det? Eller är det, tycker nej, att det nu var det liksom kollektivt? Ja, yes, det var ju det. Det var liksom ingen som tog tag i det enskilt. Liksom. Alla tog tag i det som tog tag i det. Ändå är det ju alltså, så länge det var det. Men initialt då, så är det ju ändå så att ni står ju i handen med de här importerna. Det gör inte det. Nej. Och det måste ju vara bra som lag. Det är bra. Dessutom tror jag inte att de står och faller med oss heller. Alltså det har varit matcher där i försäsongen där jag var borta och liksom Alex kanske inte hade... Alltså, kan man ta. Men med jag var borta och liksom, det är rörigt bra. De liksom stod köpen med sig i försäsongen. Jag såg ju matchen mot AIK när du var på. Nej, precis. Men då... Men sen slog de landslaget. Det var det. Ja, det var det nog. Men alltså jag tänker så här. Var det ju en som jag kunde säga att några kände man att hade vi kunnat göra det. Alltså alla, i sån här match, om du vinner 50, då kan alla. Alltså, om man ger bollen till en person så kan han. Jag tänker till exempel på pålitlig man som vi satsar ju inte så. Nej, men vi... Den kan man ju... Den brukar man ju normalt sätta. Vi går ju till honom. En sak till. När du sätter en sån där lång, fet trea. Ja. Hur känns det då i kroppen? Eller i knoppen?
nu är vi illa ute, det blixtar, du kommer att blixtra till. Ja. Det känns alltid jävligt bra. Är du klar? Yes. Ja.